allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi gå igenom massa kläder från Mango. Och ja, förra gången när jag gjorde en klädvideo så fixade jag alla outfits här. Alltså jag fixade liksom igenom, jag kollade igenom kläderna innan och sen valde jag liksom outfit innan, så ni fick se lite så här hur jag tänkte. Och det blev jätteuppskattat. Så jag tycker vi ska göra det. Ja, här har varit linne från Stronger. En kavaj, second hand. Byxor med slits från Bershka. Så gör vi. Oj, jäklar. Okej, det är så mycket. Det här ska bli så jäkla roligt. Mango finns ju liksom inte. Det finns i mos, men ingen annanstans. Det är så jäkla tråkigt att det är så. Okej, tyna får man med en plastpåse och en galge. Det är så skönt med Saras kläder att man inte får någon plastpåse. Så först har vi den här. Så det här är en skjorta. Men som sagt, jag lägger alla de grejerna där. Och sen vi tar fram byxorna först. Glöm inte att gilla det här klippet och följ mig om ni tycker om sådana här mina klädhals. För det betyder så mycket för mig och hjälper mig så mycket. Okej, här har vi de första brallorna. Åh, herregud. Okej, de är svarta och har en liten slits. För svarta och typ raka med slits. Så vi lägger dem där. Jag tror nästan att jag har sett många som är så likadana. Också att jag ska hitta de perfekta kostymbyxorna. Här har vi också ett par svarta med slits. Okej. Väldigt spännande. Här har vi en lila lång skjorta. Här har vi ett par till svarta byxor. Varför är alla exakt likadana? Jag kanske får tänka om mig i den här videon. Vi får se. Här har vi en stor skjorta. Hittills är det tre kostymbyxor, tre skjortor. Här har vi en väst. Den här ser as nice ut. Vi har en stickad grön topp. Grön skjorta. Oj. Gud. Ja, man har, den ska gå så här. En jätteliten grön topp som går så. Sedan har vi en gult så härligt. Som ser ut så. Jättefint. Och sen har vi ett par till ljusa byxor. Som är lite ljusare än de här. Också raka och breda liksom. Okej, vad fasen. Det jag tänker är att jag ska testa de här tre stycken byxorna och se egentligen vilka som passar bäst. För att jag kommer ändå inte kunna, vill inte behålla alla tre. Och samma sak med jeansen. Och sen efter det så testar vi vilka toppar, vilka tröjor som passar till. Eller okej. Ja, vi kan börja i alla fall. Den här gula kommer definitivt passa bättre till jeans. Jag tycker typ också att den här passar bättre till jeans. Eller att nej, till svart. Det är väldigt svart. Jeans. Den här får jag sätta över några korta. Den här kan funka till båda. Den får väl vara till kostymbyxorna. Den här ska jag nog köra till kostym. Och den här till jeans. Okej, då sätter jag på mig de första kostymbyxorna. Så här ser jeansen ut. Nu i alla fall så kör jag liksom med den här outfiten. Men jag slänger på mig de olika och sen skapar vi liksom outfits. Okej, här har vi de första. Men så ser ni hur långa de här är.
Jag är 1,71 som jag sagt tusen gånger. Det enda som är att de är alltså inte så high-waisted. Men alltså, jag tycker att faktiskt så sitter de väldigt bra. Det känns som att det skär in lite grann. Men så här ser de ut. Jag tycker verkligen att de sitter smickrande på mig. Och de är liksom så sköna. Och fickor. Så absolut godkänt. Nu går vi på nästa. Okej, de här byxorna var lite liksom tajtare. Lite mer, alltså man känner typ att man är dyrare. Att de sitter, tar i lite mer. Nu har jag en söm här på framsidan. Skär in lite mer här. Och så är de kanske lite för korta. Eller så är de perfekta. Gud vad svårt. De här är lite högre i midjan. Vilket är väldigt skönt. Båda måste söka. Och möjligtvis lite korta. Nu hoppar vi på tredje paret. Så har vi de tredje. De här är ju alldeles långa, men det är bra att det finns långa byxor. Jag tycker inte om att de sitter så. Alltså det här är typ så tights leggings. Jag tycker inte om att de sitter så. Jag tycker inte det är så smickrande på mig. Men annars, alltså för er som älskar tajta liksom med magen, rumpan. Så är det här liksom perfekt för er. Och om ni är typ 1,75. Alltså de är så jäkla nice. Så, nu sätter vi på oss de första testarna, för jag tror att det var de som blev favoriter. Och sen så testar vi lite toppar till. Okej, jag älskar färgen, men den var liksom tight. Ja, alltså, den var inte alls som liksom jag trodde att den skulle vara. Jag hade ju velat ha en sån här oversized, nice shirt thing. Nu vet jag inte vad det kommer här. Oj. Den här är ju en sekund från att lossna. Skulle kunna funka någonting sånt här, men jag kommer inte behålla den. För alltså, jag känner också bara, jag kan inte röra mig igen. Jag kommer att bära svettlökar. Just varje gång jag säger att så här, man får svettlökar, alla bara, men gud, använd absolut tår. Och jag bara, så farligt är det inte. Men risken finns ju, och jag vill inte ha några risker när jag sätter på mig kläder, fattar ni? Så det här blir absolut ett tur på. Men alltså, jag är helt kär i byxorna. Jag tycker inte riktigt att den här färgen framhäver. Jag menar för färgen i mitt ansikte och så här jättehög och sådana här, alltså. Jag vet inte om man ska hålla så. Alltså det här är så konstigt. Gud, hur tänkte jag beställa den här? Den är så lång. Alltså den var inte alls fin. Det blir lite snyggt när man får den här svarta detaljerna av min lilla topp här. Men alltså, nej. Nej. Och så jäkla ostruken. Och då blir ingenting fint. Men alltså nej. Så här kan man ha den. Men man ska inte ha den så här. Men ja, vi ska fixa det. Det ska vara så här. Gud, jag vet inte. Väldigt fundersam och skeptisk till den här. Jag känner mig som Amanda Strand. Har inte hon haft många sådana här på sig? Gud, jag gillar färgen. Nej, men, ja, jo, jag gillar den här. Den här kommer absolut... Perfekt, liksom festtopp. Nu när man kan festa som vanligt. Så absolut, den här gillar jag. Nu ska vi testa de här två olika jeansen. Så jag tänker att vi håller den här toppen på och så testar vi. Och ser om några av dem sitter bra. Då har jag de första som hade så här lång, vad står den här, sån här? Wide leg jeans, high waist, mid waist och okay, high waist. Jag vet inte. De sitter väldigt tight liksom här. Sitter ändå väldigt skönt i magen. Runt magen. Väldigt snygg. Okej, ja, jag älskar de här. Gud, fast det känns ändå så att de sitter tajtare på höger lår än vänster lår. Men vi kanske gör med olika stora muskler. Men ja, absolut godkända. Jag tycker att de är ascoola med så här. Att de är som att de är avklippta här nere. Det här är absolut en cool outfit. Ja, jag tycker att de verkligen sitter snyggt på dessa där. Gud, jag älskar när man liksom blir motbevisad om att man inte gillar jeans eller byxor. Men nu liksom gör man det. Testar de andra byxorna.
Alltså jag älskar de här med. Så här sitter de i bak. Ganska tajta. Men tajta här och sen går det bara rätt ner. Alltså de är så snygga. Alltså jag är så imponerad. Och att de är så långa. Jag tycker den här färgen var helt perfekt. Färgen var perfekt med den här toppen. Så det här är en otroligt snygg outfit. I have to say. Så nu ska vi sätta på oss. Jag tar nog typ hälften av topparna till ja, vardag jeans liksom. Så att jag har fått mig båda. Så ja. Okej, den här var lite tråkig va? Ja, nej men alltså. Dels här, ska inte den här. Alltså sömmen var ute vid mina axlar. Det går inte. Och nej, den var bara varm, obekväm. Eller hur? Så tråkig. Ja, nej. Och sen typ satt för högt upp här. Nej. Not good. Okej, okay, what do we think about this one? It's pretty basic. Men liksom ändå gullig. Känns verkligen som en så här brunchtröja. Men annars ser den ju ut så här. Man bara, vad fin. Vad är det fint? Och ta upp den lite. Och verkligen en så här, jag ska ut och jobba lite. Sitta på ett café. En sån tröja. Men är den tillräckligt fin? Vet inte. Ni får kommentera. Vad tycker du om det här? Kommer jag kunna använda? Den är inte stickig, den är verkligen jättemysig. Men är den tillräckligt snygg? Just så här på lite så här vit eyeliner där och svart eyeliner där. Ja, okej, okay, vi sätter på nästa plagg. Okej, okay, det kan vara så att den här är otroligt mycket snyggare med en svart topp under och svarta kostymbyxor. För det här var fasen inte snyggt. Nej, jag får testa det. Men jag tar den sista, de två sista topparna och sen tar vi det. Ja. Jag tror typ att jag får känsla av att den här passar bättre med de andra jeansen. Men annars tycker jag att den är cool. För det är väldigt speciell egen färg. Och det är det jag nu. Så här, de här byxorna kanske inte passar till så mycket. Vi ska testa med andra jeansen. Jag får inte till det. Jag tror typ att det passar bättre med kostymbyxor. Okej, vi byter till kostymbyxor. Okej, så otroligt mycket bättre med svart. Ja. Ja, ah, wow. Så mycket bättre. Nu vill man liksom hålla den här. Så nu ska jag testa. Oh, vänta. Jag ska sätta på den här över den här skjortan. Don't know. Jag ser ut som någon som jobbar på Coop. Inte rätt lukt kanske. Nej. Det här var verkligen inte fint. Så här mycket bättre. Men så här, är det samma svar? Eller ska man ha den ensam? Nej. Nej, så det här. Hade jag tydligen lite svårt att använda. No. Eller okej, inte allt för dåligt, men inte liksom jättesnyggt. Så jag stoppar den liksom i toppen. Okej, det här var coolt. Eller vad tycker ni? Nej men alltså typ, bara man fick lite så här en del av magen här. Så. Nej. Okej. Jag bara, är det inne och visa underkläderna så här? Jag vet inte. Då har vi så här. Nej. Det här ser inte heller så himla fint. Vi avslutar väl
Jag kan inte bara ha för att ha under. Bra. Det var den här videon. Det känns som jag har filmat hur länge som helst. Men ja, det är väl kanske roligt att videorna blir lite längre. Ja, så som sagt, kommentera ner för vad ni tycker om alla plaggen. Gilla klippet, prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi igen på tisdag.